Hej och välkommen tillbaka. Eh, det är jag som är Nick Agriam. Det är Tillämpningar på exponential funktioner. Eh, jag ska inte gå igenom någonting men jag skulle vara prova att lösa också eh, de exempel, lösa uppgifter som finns i er bok. Så att det blir lite dynamiskt, inte statiskt då att läsa. Kanske det är tråkigt för, er, för dig att läsa. Så kanske det är lättare för dig att förstå och följa med. Va, hur man löser de uppgifterna. De är lösa redan i boken. Jag ska försöka lösa det på annat sätt. Eller, jag ska inte titta innan jag löser Så, titta i boken så att du... Jag vet inte. Så det blir spontant på något sätt. Okej, okay, ska vi prova? Ehm, här till exempel. Jordans folkmängd uppgick 2008 till 6,68 miljarder. Ökningen var 1,2% per år. Ställ upp en formell som ger jordens äh, folkmängd om vi antar att den årliga procentuella ökningen inte ändras. Så vi vet att i A då, vi har Y, den nya Befolkningen är lika med den gamla 6,68 miljarder. Om ni vill så multiplicerar ni med den med 10 upphöjt till 9, det är miljarder. Ja. Men om ni vill så skriver ni miljarder här bara. Så det är okej okay också. Men jag försöker att göra det här så att det, det förstår vi redan att det är miljarder. Ska vi ökningen så har vi en 1,012% Alltså 1, 2 är 0, 1,2% är 0,12% 0,012% menade jag. Upphöjt till x. Det var um, formell. När en folkmängd 9 miljarder, enligt denna modell, så 9 miljarder istället så har vi 9 multiplicerar med 10 på del 9. Eller lika med 6, 68, med 10 på 9. Multiplicerar med 1,012. Och på del x. När är det? Så vi, må, vi pratar om tiden. Så om vi dividerar allt det här nu då, med 6,68. Multiplicerar med 10 på till 9. Så den här blir 1 då. Så har vi även den. Så har vi 9 dividerat med 6,68. Är lika med 1,012 på till x. Och För att få bort den där xet då så vi tar log till båda. Så... Log. 9 dividerar man 6,68. Eller lika med. Log. 1,012 uppåt till x. Men där xet kan gå ner. Enligt den tredje lagen så har vi. Om jag byter platsen på dem så har vi x. Multiplicerar man log. 1,012. Eller lika med Log. 9 dividerat med 6,68. Jag skulle inte läsa ännu äh, räkna dem. Direkt när det räknar där. Log. Förrän jag har dividerat allt. Allt med. Log av 1,012. Så den här blir 1. Så är jag, x är lika med. Log av 9 divider med 6, 68, dividerat med 6,68. Dividerat med låg av 1,012 som är ungefär 25 år enligt min miniräknare. 25 år. Så svaret på när är det... Så svar är det 2008 plus 25 så blir det 2030 0,33. Så 2033 så ungefär vi är 9 miljarder enligt den här modellen.